Varför ryker det här borta nu? Ah! Ja, men det börjar bubbla i fel kastrull här. Nu är... Ni kollar på Matkanalen av Arla. Jag heter Nisse Hallberg. Med har jag mig Johan Bakeus. Årets kock 2017. SM i gastronomi. Ja. Vilken jävla stjärna. Vi ska tävla idag. Men här har jag tänkt till för att jag tänker fan inte tävla mot Årets kock. Så jag tar in någon som jag känner kanske är lite bakom mig. Trevligt. Ja. Jonas Andersson, titta in i kameran och säger hej. Halloj, hej. Halloj kan man också säga. Vi ska tävla. Vad ska vi laga för något? Gratinerade pilgrimsmusslor med fänkål och löjrom. Har du lagat pilgrimsmusslor? Ja, det har jag. det där tror inte jag på. Du säger vad vi ska göra. Vi kör följa John och vi får inte titta. Och så ser vi vem som kommer närmast originalet. Just det. All right, då ska vi laga lite mat, back to back. Vi har likadana råvaror framför oss och köksmaterial framför oss. Vi ska laga pilgrimsmusslor, gratinerade, med fänkål och dill. Nu är endast min röst att utgå ifrån, så nu kör vi igång. Ja, men nu kommer vi börja med att tända ugnen. Vi har på den på 250 grader. All right. Jag smitar runt er. Det här är det svåraste hittills. Hur är det man är det touch där? Det kommer inte jag berätta för dig. Vad sa du, hur många grader sa 250 grader kör vi. Ja, det går till 230, det får duga. Har ni fått igång ugnen? Ja, på 230. Jag tar det som ett ja. Då börjar vi med brödet då. Okay. Då skär vi det längst med. Längst med. Och sen ska vi skära... Vi kan skära 8 stycken ganska tunna skivor. Då skär vi på tvären nu. Så tunna som du bara kan göra det. Okej, det blir limpskivor det här. Sen lägger vi ner de skivorna i stekpannan. Jaha, det var... Och så kan vi vrida på medelhög temperatur. Då har vi en par med 8 eller teskedar olivolja. Nu är det ännu mer... Oh, det här var avancerat kan jag säga. Det är som en rymdstation det här. Och sen kan vi vrida på ena kastrullen på medelhög temperatur där också. Och ena dra ner den här flagade mandeln. Vad var det här? Nu boostar den här. Var det boostat? Och så ska de få bli lite gyllenbruna innan vi drar ner syrade grädden. Flagade mandel först och rostar den lite grann. Vart rostar vi den? Nej men häng med! Ja, men jag tänker på dig. I kastrullen på medelhög temperatur. Okej. Okay. Sen i den andra kastrullen då så drar vi ner socker, vatten och ättika. Och ni ska ha det markerat. Vid de mängderna vi framför er. Ja, den ska bara bli varmt nu, för där i ska vi lägga ner fänkålen. Och då tycker jag att vi börjar med fänkålen. Vi kan skära bort de här fingrarna, eller vad vi ska kalla det på fänkålen. Skära där fingrarna på fänkålen. Har man det här måste vara fingrarna. Man köra okay. På mandarinen istället för. De här kan man faktiskt köra i en råsaftcentrifug, så man får ut fänkålsjuice. Och så kan man koka ner det. Nu går det alldeles för snabbt här, det kan jag säga. Jättegott på glassen, det är som en lakritssås. Är det det vi gör? Han har ingen koll bakom mig. Har vi börjat med glassen än? Ja. Det börjar lukta bränt. Oh, nej, får man inte säga. Vi klipp, det börjar lukta bränt här borta. Men jag glömde bort att det var flera saker på spisen. Okej, nu har mitt socker lönts upp i den här ättikslagen. Mm. Så nu lägger jag ner den här skurna fänkålen då, som är tunt skivad. Här skulle ju rosta bröd, var det så? Men hur fan ska jag få plats med alla 8 här? Nu går den där, för nu står det så på olika... Det är bara siffror och grejer som jag får med. Okej, mandeln för mig är gyllenbrun och fin nu. Mm. Ja. Ska vi starta ett lag? Just det. Där kan vi dra ner syrad grädde. Mm. Måste den vara gyllenbrun när man syrar ner grädden? Helst, för då får man väldigt god härlig smak. Okej. Okay. Och nu börjar jag när syrad grädden koka. Ja. Då kan vi dela ner citronen bara på hälften. Då ska vi pressa citron på hälften. Lite citronjuice. Typ en tesked kanske. Okej, okay, i alltså... I syrade grädden. Syrade grädden, ja. Den är... Okay. Så kan vi smaka på den här då. Smaka? Jag har inte riktigt fått ner min syrade grädde än. Men det är för att mina mandelkakor här, de har inte fått någon snurr på dem. Right, och nu kokar vi in för fullt. Så nu vrider jag ner den till noll. Vi sätter den bara på sidan. Medan vi väntar att den svarna så kan vi skära pilgrimsmusslorna.
Och när man går och handlar såna här pilgrimsmusslor så kan man ju kolla så att de är MSC-märkta. Då vet man att de är bra odlade och allting har gått rätt till. Om jag tar upp en pilgrimsmussla så kan ni känna att det sitter som en liten hårdare muskel, men en lite annan färg än vad resten av pilgrimsmusslan är. Ja. En liten flärk liksom. Den kan vi plocka bort. Jag vill plocka bort dem. Och sen så ska vi skära de här i 3 stycken lika tjocka skivor. Vi skär den rakt över fibrerna då. Ja, exakt. Rakt över. Just det. Ja, det är bara att jag får ingen skjuts i min spis här borta. Okej, vi lägger ut pilgrimsmusslorna på tallriken som de låg på. Och så ska vi bara salta de här lite lätt. Så att de får liksom en liten grundsälta. Okej, medans musslorna ligger och rimmar här. Vänta, var det något som skulle rimma nu? Vad menas med det? Okay. Det menas att man har saltat pilgrimsmusslorna. Jaha, ja, det var så enkelt. Ja, det kunde du sagt. Och nu så drar vi ner smöret då i den här syrade grädden och mandeln. Smöret. Och så mixar vi ihop där så att det blir en slät, fin kräm. Problemet jag har är att jag håller på att rosta de här, men jag har inte riktigt fått upp temperaturen. Så att jag ligger efter där 4 steg i alla fall. Men jag tror att det är något jag kommer ta igen. Jag hör bakom mig här att Jonas, han är ju någon helt annanstans. Ja, precis. Jag hör ingen mixer direkt. Nu när man mixade syrade grädden och mandeln här så nu försvann ju nästan alla såna stora bitar. Det är kanon. Hur går det för er då? Jo, jag är där du är. Du är där jag är. Vad bra. Medan Jonas håller på att få igång sin spis för 7:e gången så kan jag bara flika in. Glöm inte att prenumerera på matkanalen av Ala så får ni alla de här goda klippen att kolla på. Ja, det går faktiskt bra. Jag har full fart på kastrullerna här. Jag har inte lärt mig spisen än, det var det som har varit problemet. Ja, just det. Nu tänkte jag lägga ner pilgrimsmusslorna i de här formarna och så kan vi sprida ut dem lite grann. Kolla, det är ju perfekt. Det är som en liten musselblomma. Och sen drar vi på mandelsåsen kan vi kalla det då. Mm-hmm. På musslorna. Okej, sen ska vi sätta in det i ugnen då. Nu borde ugnen vara på 250 grader. Jonas, hur ligger du till? Men jag börjar komma ikapp här. Är du redo att stoppa in musslorna i ugnen? Kan vi vänta lite? Förlåt att jag skrattar. Ge mig kanske 5 minuter. Ja, du får 2. 2. Ja, okay. Nu är det som att vara i ett kök igen. Tid på fisk. Ja, jag är 7 minuter bort, chef. Ja, du får 2. Då, nu, fy fan, han sitter i jacket här bak. Det är dåligt ös här då, kan jag säga. Det verkar som att Nissa har varit här och härjat i induktionen innan. Nissa, han har rent mjöl på oss. Det är saker som Nissa är jäkla klar för. Hade det här varit min spis hemma, då kan jag säga. Då kan jag säga. Nu har det ju nästan gått 2 minuter, tror jag. Men det börjar bubbla i fel kastrull här. Nu är... ja, i alla fall ärlig, det kan jag säga. Nu, varför ryker det här borta nu då? Nu är allt av här. Där, ja. Nu händer det grejer bakom mig här. Ja, det luktar gott nu, måste jag säga. Det blir väldigt fin och slät. Nu stängdes den här av igen. Där var jag nära på att tappa ut alla mina bröd på golvet. Ja, men nu stoppar jag in dem här i alla fall. Och så sätter vi en timer. Nu måste vi köra. 5-10 minuter kanske. Ja, men Johan, om man själv skulle vilja ställa upp i årets kock. Har du några 3 snabba tips som du skulle kunna bjuda på? Ja, men det första är väl att få igång spisen, tror jag. Det är en bra förutsättning. Men man får inte ta med sin egna spis på... Ja, det får du göra. Jag hade med mig ugn bland annat. Ja, du ser. Och grill och grejer. Så du får ta med din egen spis. Ja, men då så. Ja. Det är ju perfekt för mig i alla fall. Ja. Ja, det låter som det i alla fall. Kolla, där ringer ett alarm. Ja, jag känner att mina är klar. Ugnarna kan ju vara lite olika. Gyllenbruna, fina, varm plåt bakom. Jaha! Jag skojar bara. Jag är bara skämdes över att jag inte flyttar på mig. Fänkålen som ligger i lagen. Och så kan vi lägga upp den på ett papper. Okej. Okay. Löjrommen. Mm-hmm. Sen lägger jag upp fänkålen och då lägger vi upp 2 stycken lite mindre högar. Nu tänkte jag lägga på lite dill och vi lägger lite så här utspritt, luftigt, härligt. Nej, Nisse, nu det gäller ju. För mig att förlora det här mot han som... Om jag förlorar mot herr Spis nu, då måste jag ha gjort något fruktansvärt äckligt, känner jag.
Då kan vi lägga på lite bröd och de här kan vi bryta i lite mindre bitar. Så kan vi sticka ner de här och vila liksom mot fänkålen och mot löjrommen lite grann så att de står uppåt en bit. Och sen tänkte jag toppa med lite körvel. Körvel, ja. Och samma här tar vi fina små härliga vippor och lägger ut. Okej, då känner jag mig redo här. Så jag skulle vilja att ni plockar fram era tallrikar. Jadå. 3, 2, 1. Sådär. Oj, vad stiligt. Ja. Vad hände med din sås? Ja, det var det. Jag misstolkade det lite hur den skulle appliceras. Okay. Så att jag insåg det efter att den kom ut ur ugnen. Aha. Såsen vart inte heller, det är inte stjärnan i rätten, enligt mig, just i min rätt. Nej, just det, okej. Okej då, men vi ska ju smaka på det här då. Mm. Kolla, där har du lite mussla. Oj, vad härligt. Ska jag den på rätt led? Jag tror det. Mm. Det är schyssta sådana asbestplattor du har i mitten där. Ja, men jag tycker det är lite, det ska vara lite grövre tycker jag. Jag måste få testa din. Ja, alltså, mallen. Åh, den är bra. Mm. Vilken sås. Johan Årets kock Bacchius. Hur lyder din dom? Klarar vi oss bra? Ni klarar det bra. Jag tycker det är jäkligt bra. Mm. Men... Är det något du känner saknas i våra rätter? Ja, kanske här saknas lite grann av den här såsen. Syrade grädden är ju väldigt god till. Dock fick man ju mer bröd. Den var lite tjockare skuren. Här tyckte jag att den var väldigt god. Lite hög i sältan. Men... varenda rätt jag lagar i det här programmet är lite hög i sältan. Ja, lite hög i sältan. Men annars var den väldigt god. Så jag skulle sätta mina pengar på den här. Ja, tack. Jag är glad. Trots sältan, jag börjar nästan gråta. Vill ni ha receptet på de här jättegoda gratinerade pilgrimsmusslorna som Johan Bacchius hade med sig så gå in på arla.se. Länken finns i beskrivningen här nere. Glöm inte heller att prenumerera på YouTube-kanalen. Tack för att vi fick komma. Ja, tack för att ni kom. Jätteroligt.